Jennifer Tillman tillsammans med Say Me, svaret på den sista V5-avdelningen. V3 avdelning 1. Grattis Jennifer. Tack så jättemycket. Vad fick du för info? Att han gick mest i ledningen, så var det vi försökte med från början. Var det därför han hoppade att du ville för mycket från start, eller var det hästen som var för pigg? Nej, utan jag försökte ju ladda och sen så fick jag korrigera, han bröt ner lite och då därav galoppen. Vad tänkte man då efter 500 meter? Kör man då för en mindre premie? Ja, absolut. Jag tänkte ju först att jag borde inte vara diskad i alla fall. För han ställde sig relativt fort, men jag hade ju tappat jättemycket. Och jag kände att nej, nu kör vi invändigt och kör på chans. Men han kände så himla fin där på sista långsidan. Så då körde han på själv. Det fick du upp förhoppningarna igen då? Ja, det var väl 200 kvar ungefär. För jag tyckte inte att det här borde gå. Det är en helt otrolig prestation. Grattis. Tack. Jennifer Tillman avslutar VFN-spelet, första avdelningen på V3. Jan-Ivar Jonssons Say Me som gör en fantastisk upphämtning efter galoppen som kom där precis när startbilen släppte iväg fältet.